Hej på er allihopa, här sitter jag med Juno. Och idag har jag sålt min lilla docka till henne, min lilla Lovana på 15 cm. För att jag har skaffat mig två nya på 20. Hon är min babys nu! På 26 cm, 25 cm. Här har vi Olivia, om ni kan se. Hon är väldigt dåligt ljus här, men nu ska jag se om det går. Men fan, och så tappar hon ut. Här är Olivia. Går det? Oh, här har vi Abby. Hon tappade pluken. Så de har vi har jag nu. Så de är inte tvillingar med syskon. Så. Och här är Lovana. Hon är så liten! Kolla på henne. Hon är en så, jag funderar på att ge henne ett nytt namn, men jag vet inte, för Lovana passar henne så bra, så jag tror jag ska behålla det faktiskt. Ja, utöver det så har vi varit och hangnat mat idag. Ja, och jag fick bära tunga jävla kassar. Gnällspiken hemma. Gnällspik! Hus Alfa och Mina har fått hjälpa till. Håll käften, jag är fan. Men jag tänkte att hon förtjänade att få veta och se om hon ville ha Lovana. Ja, för att jag känner... det gjorde så ont. Jag klämde fan fast lillfingret på halva vägen. Så det var helt jävla blå när jag släppte kassen. Ja, så här, men vi ska äta pizza ikväll. Och så ska vi äta pizza om våra dockor. Och nu ska vi kolla Sagan om ringen, för jag tog med de filmerna. Ja, då ska vi kolla det också. Så, men jag tänkte liksom, jag har haft Lovana ett tag och jag har haft min docka Alice också, men hon är nerpackad för Nathalie ska få köpa henne. Så ja, de ska få nya hem mina två första dockor. För du får hälsa på henne om det blir. Ja, så. Och vad står det på din tröja, Juno? Daddy's little monster. Yes. För att det kommer från Suicide Squad, Harley Quinn sitter, tror jag. Mm. Med tår så färdig och stött. Vad fan? Det är en... Vad gör du? Ja, men det var liksom det enda vi tänkte berätta. Vi hade fått, eller ja, jag hade sålt min docka till Juno. Och köpt två nya små bedårande. Och så klänningen som Olivia har, har jag fått av Juno. Så hon har en hel låda full med... Oj. Hon vill inte någon mer. Men fuck you mamma, jag vill sitta. Då ska vi se om det går bättre nu. Så. Det är änglavingar på den här. Så det är hennes favorit. Eller min favorit. Fevingar tror jag. Ja, fevingar. Då har det här för vingar. Ja, ja, men för fan. Så, nu går hon som om hon vore gravid. Åh, oh, min mage. Ja. Fråga inte, jag är ganska psykiskt störd faktiskt. Jag går inte ut med tal med huset. Master ville att jag skulle komma på besök, så jag menar. Jag kan inte säga nej till det liksom. Plus att jag kommer bli så fet. Vi har typ köpt en massa... Ja, vi köpte glasskladdkaka. Glasskladdkaka, chips, dipp, läsk, lösisgodis, Oreo och sån här kakgrejsmojs. Oreo tårta blir typ bara. Ja. Så, men hon ska ju vara här imorgon också, så vi ska ju äta oss mätta. Vi ska äta oss feta, för att hon tänker slakta mig sen som häxan i Hans och Greta. Tänker inte alls, du är för värdefull för mig för att göra det. Tack, jag uppskattar jag. Ja. Oh, den är bra. Ja. Vad fan vill du mig? Sluta tagga mig på Facebook för fan! Jag tror vi ska nog säga hej då nu, så vet det kan Junos vet flippa ut här bakom mig i lugn och ro. Vadå att flippa ut i lugn och ro? Det går säkert jävligt bra. Ha det bra, hej då.